Jag är ungefär borta 100 resdagar om året och därför är det otroligt viktigt för mig att ha en bra lastbil som känns som mitt hem. Vi som bor i bilen verkligen värdesätter också den här otroliga komforten i vårdelen och den väldigt stora standard som bilen har i hästdelen. Det är viktigt för mig att jag kan laga mat i lastbilen. Jag älskar att laga mat. Jag vill ha en bra kvalitet på köket. Jag vill kunna känna att det finns fläkt och lyxig diskmaskin som jag tack och lov har nu. Ja, äntligen. Det ska vara lite som att komma in till en hotell-lounge tycker jag. Effektiva badrum, bra speglar, bra dusch. Utrymme för toalettartiklar och kläder, handdukar. Standarden och tekniken i Kettere, den är helt outstanding. Världsklass. Det är väldigt viktigt att hästarna reser bra och det gör de i Kettere. De ska prestera tillsammans med mig. Därför är det otroligt viktigt med hästdelen, högsta komfort. Körupplevelsen i en sån bil är ju helt fantastisk. Man känner sig ju som kungen på vägen med 510 hästar. Och sen fyra där bak, det ger ju 514 hästar. Det känns. Det hörs inget, den bara glider fram. Det känns som man sitter i ett rymdskepp. Det är synd för alla att inte få upplevelsen att åka i en sån här lastbil. Sen dessutom så har de små lastbilar för två hästar som vi också behöver. Just servicebiten hos Alfab är otroligt välorganiserad och så till och med finns den väldigt nära tillgänglig för oss. Lyfter jag telefonen så är de där om några timmar. Alfab betyder för mig service, kvalitet och trygghet. Så jag kan fokusera det jag är bra på, att rida. Otroligt fin möjlighet. Världsklass.